Det var länge sedan. Idag är vi på service i Aalborg, Volvo Truck Center. Jag tänkte att jag skulle greja lite med bilen, men jag började bara greja lite, men så kom de och bara nej. Jag får inte vara här ute, det har hänt lite olyckor och sånt, så att jag bara all right. Eller det var för olycksrisken, sa han, så jag tar för givet att det har hänt någonting. Eller någonting. Det är dags för service, långt om länge. Lite skeptiskt att de kan ha väntat lite för länge, men okej. Okay. Förhoppningsvis får vi lagat min skada imorgon med. Det har också gått jävligt lång tid, men den som väntar på något gott väntar alltid för länge. Jag kom hit och skulle gå in och köpa två stänklappar. Här fan killen med, han bara, han har visst YouTube. Ja, jo. Häng med. Så jag fick väska, jacka, tröja, keps. Så svinsnällt, svinschysst. Så jag ska reppa det här framöver. Nu work mode, så då kommer man vara lite fullklädd, eller jag är finklädd ändå, jag är klär alltid detta, så att jag har filmat på länge, jag har inte haft riktigt lust, men jag blev så jävla taggad och glad när han haffade mig, jag var så positiv och ja, positiv, så att jag blev lite taggad, så att let's fucking go. Så där, lastbilen har servad, ventilerna är fixade och kolla här. En grå t-shirt. Volvo. Kippa. Volvo. Necessär, perfekt. För jag är lite äcklig, för jag har faktiskt tandborst och sånt här. Jag är ju en vidrig människa. Necessär. En pen jacka. Volvo Truck Center. Nice. Perfekt. Och så det bästa. En bag. Fucking premium. Fucking premium. Full med grejer med. Winning! Skylten är på, så kan vi dra norra ut på söndag i lugna och ro. Gardintrailer, lökigt, men den är ganska fin i alla fall. Viktigt med skylten, jag blev stoppad en gång i Oslo. Hade inte 25 meters skylten, fick inte köra ifrån med släpen. Så den är mycket viktig, vi har fasta skyltar på skåptrailerna som tur är. Så att, men tråkigt man glömmer det, får man köpa en sån, de är inte lätta att hitta heller. Så att, men jag är redo. Lassat är på, båten går 04:30 imorgon. Let's fucking go! Kolla. Alltså jag bara älskar de här orangea Siberia. Fan alltså, snyggt det. Jag skulle vilja foliera ljusskylten vit så att bara texten lyser. Men jag får se vad jag hittar på, för jag tycker det blir, tänder man den
Så jag tycker det blir för mycket ljus och försvinner det där uppe istället. Så jag tänker att jag får ha det så här så länge nu. Men fan vad gott det gör med en tvätt alltså. Kolla in. Det är ju lite skitigt sånt. Men det får man fan ta. Snyggt. Och så här. Det rinner ju lite. Det är ju fullt i grus och sånt i chassit. Men ja. Kolla. Kolla. Lite argare nu faktiskt. Men det får man väl ta. Detta tänkte jag måla. Gult. Gult ska detta här. Denna blir gul. Och så ska jag måla dessa med vita. Tänkte jag. Bara precis inför mässa och sånt. Så jag målar den. Penslar den gul. Hela det jävla schabraket. Och så doppar de i vit färg typ. Så att så blir det faktiskt så fan tänker jag. Och lite polering. Fixa till lite sådana små grejer som har gått av nu. Så att ja. Med tanke på körning och sånt får man väl vara hyfsat tillfreds. Tänker jag. Så, just det. Jag glömde det viktigaste. Lasse till på. En öl. Oj. Håll. Okej, projekt, stänklapp. De gamla satt där, vi ska på nya. De ska sitta lite lägre ner. Lever de här? Det är de två. Hallå. Jag ska ta bort lite här, det kommer inte synas. Men om jag tar bort lite i alla fall. Det som går är alltid nice att bli av med. Så ser det lite bättre ut. Så ska jag fylla upp med en stänklapp här med. Så att det blir svart upp hela vägen. Men så kommer texten framåt. Istället för bakåt. Jag tänkte jag skulle haft fyra och limmat ihop, men nej, jag vet inte. Det får bli nästa gång. Helt enkelt. Jag skulle bara tvätta inne med, kolla. Uff, slarvigt. Fy fan. Eller vad säger du? Så, har vi grejat lite. Vi har fått på både stänklappar. Lite slitna, kanske köpa nya igen. Och så även då här spattlappen. Bort. Sitter där. Lite mäckigt att stänga. Men det får det vara värt. Kolla. Nu kör vi. Nej men bara hugga på. Du sa en spark. Möta nyckeln är då ju. Det har jag alltid lärt mig. Kick off en jävla galning. Okej, vad har du nu fått för någonting då? Okej, nu är vi first hand. Ja, du är den första som får nu. Det borde bak och fram och hit och dit. Ja, det är klart. Premium ju. Ja, premium där. Det så det är ju inte en Wonderbam, det är ju två. Ja, just det. Just det. En. Två för den. Sen har vi den här. Fan, motherfucking pin. En motherfucking K-pose. Ja. Vad är det? Det är original. Original. Ja, sen har vi the last but not least. Kalla, det har du väntat på. Aj! Arigato! Aj! Ja, just det. Till och med partygrejer här. Alltså. Party.
Kolla här. Sommarrennekort. Bling bling, money is the thing. I love fan, it. Det är på alltså. Ja. Har du betalt dem? Hej, den här då. Hej ni. Hej ni. Hej. Kolme. Robin har klatt på sin maskin kortstånd med. Hej. Nu kör vi. Tjena, välkomna, hjärtligt välkomna tillbaka. Det har varit en månads tystnad här får ni nog säga, men var jävla nära. Slutet på vintern, början på våren. Man har varit kommit ut ur gruvorna, ut ur Valand och känner att nu jävlar börjar man bli pigg och på hugget igen. Och så bara, pang! Här har du en förkylning av Guds nåde, Filip. Tack för den. Men det börjar släppa. Jag har lite hosta kvar, lite snor i näsan. Alla säger det är pollen, jag fnyser bara. Det luktar inte som det i alla fall. Så att, men vad fan vet jag. Jag har gett mig iväg. Det är söndag morgontid som fan. Jag åkte tåget 06.28 hemifrån. Ingen höjdare. Det var så att förra veckan så var det ingenting att göra i Danmark. Så att då tyckte de, eller det är helt rätt, jag fick åka med kollegan över och så fick Elin hämta mig i Göteborg. Tjänar jag några dagar extra för vi fick väl 91 timmars vila. Så ska jag vara good to go igen, kompenserat och gjort ordning och reda så att alla är glada. Så det var inte, och det var inte fel heller, det, vi har varit iväg och vi har varit på examen. Vi har varit i Göteborg på examen och på en annan grej, jag ska berätta lite mer om den sen. Så att så det var jävligt nice. Och det har varit så jävla kanonväder alltså. Solat, klippt gräs, fixat till hästarna, kört runt i bilen och bara raggat. Lucka på lut. Elin hon tittar på mig en gång, jag viker upp takluckan. Jag bara, det bara är så här. Så fort man kör 150 meter i timmen eller 100, så ska takluckan vikas upp. Punkt slut bara. Det är liksom, it's no fuss about it. Den ska bara upp. Jag är ändå snäll som att öppna luckan helt liksom, så som vissa andra coolingar gör, som jag vill också göra då, men får jag inte. Jävlar vad han håller på att gittra med mig här nu. Men ja, det har varit jävla gott faktiskt. Det har varit rätt gott att vara lite ledig från YouTube och lite såhär med, även fast det inte är så jävla jobbigt. Men ibland behöver man bara ett break. Jag är ju en sån här, kör stenhårt som fan, ända in i kaklet i ett litet tag och sen så bara, nu är jag trött på det. Men nu är jag tillbaka igen, än en gång. Ni blir inte riktigt av med mig. Jag sitter här, kanonväder idag igen i 19 grader. Klockan är 09.01. Inte för att vara så noga. Jag dricker och smuttar på en Coca-Cola. Riktigt nice. Jag var och hämtade lastbilen på Stena Line. Dennis, en kollega, hade varit och kört över den. Så att jag åkte tåg upp. Haffade en bulle på stationen. Jag tänkte jag skulle kicka dit till Stena Line. Och sen bara, nej fan, jag kommer bara yra runt. Det kommer ta 2 timmar för mig att köra från centrala stationen till Stena Line. Så jag bara, jag haffade en bulle utanför och så fick han skjutsa mig mot betalning såklart. Ingen jävla UNICEF. Men nu är jag på rull. Jävla gräddlas. Jag ska börja i Umeå, Luleå, Kemi, Kirkenäs, Vadsö, Båtsfjord, Tana. Eller jag ska börja i Umeå i alla fall, så ska jag fortsätta vila till de andra orterna såklart. Och så lossar jag mig ner mot Ålderdalen. Och sen så ska jag till Furuflaten avslutad med ett litet parti dit där då. Så det är jävla tjockt på flaket. Så det är riktigt jäkla nice. Jag har en termovagn med mig idag, så vi får se hur det går. Jag har inte kört termo på jävligt länge. Men jag kan stanna i Västerås tänkte jag. Får mig en liten kurs av Mr. Robson, termoguy, termodude som han kallades förr i tiden. Mr. Motab, Mr. King Kong, en deal är en deal kingen. Så att han ska få ge mig en liten kurs. Så att jag ska reda detta med, känner jag. Det står på kontinuerligt tugg där fram. Det var fryspallar så att det får väl stå och boffa på bara. Men
ja, it feels great to be back. Barret är fixat, Iron Maiden är med. Så jag tar väl the number of the beast och get the fuck out of here. Så ses vi senare. Ha det! Dags för första rasten. Fan vilket väder. Kylen går på fullt. 22 minus fram och 3 minus bak. Eller 3 plus, fan vad det var. Två zoner. Så det är... ja, det verkar funka i alla fall. Den låter i alla fall och det såg kallt ut. Så att det känns som att det funkar.
Hallå Anna! Det är tisdag. Jag har stått i tullen i Neiden i 2 hours. Kom hit, tänkte fan, sicken skön snubbe. Nemas, problemas, allt var guld och gröna skogar som alla dancebanders hade sagt. Berlinos restaurang och bar. Och sen så kolla solen. Och sen så han bara, nej det här stämmer inte mannen. Jag bara, nej. Vad är det som inte stämmer? Nej det stämmer inte. Nej okej, men jag måste ju ringa och säga att det inte stämmer. Så vad stämmer inte? Nej men det ska vara någonting med någon transitering och grejer. Jag bara, okej, är inte det detta då? Nej, det är det inte. All right, ringer. Okej, vi ska kolla. Men du har fått alla papporna. Okej, ja. Kom tillbaka, det är dessa här. Det är en transitering. All right, ja. Han bara, nej. Gå inte, du får sitta där ute och vänta. Tack, Ben. Och kommer in igen, kommer med något annat. Samma papper igen tror jag. Eller mail, bla bla bla. Han bara, nej det stämmer inte. Ni håller nu inte på med detta så ofta va? Och jag bara, man vill inte vara drygola heller. Bara, jo vi kan, vi gör allt detta hela tiden. Givetvis kan det göra fel ju, men och man vill inte vara spydig heller. Bara, men långt om länge så fick vi ta in ett annat, någon annan tjusan hejsan shipping grej som skulle kolla på detta då. Och då stämmer alla papporna. Men han har fattat fel, för att det stod Neiden på tullpappret. Och då uppfattar han det som att det skulle avslutas där. Men det ska det inte, tydligen, jag kan inte. Men det skulle inte det i alla fall. Men han uppfattade det som det, så därför stämde det inte. Men det var fel, för det skulle inte stå Neiden, det skulle typ stå Tromsö eller någonting. Men jag ska ju inte typ Men vi är på rull. Jävla komiskt. Han bara också. Han bara, ibland får man vänta. Jag bara, ja så är det ju. Det är ju inte värre än så ju. Men det var inte så kul kanske. Skitsamma. Men 2 timmar åt helvete. Det blir lätt så.
Jag är i Båtsfjord, det är 2 plus. Det ska komma snö och grejer idag. Jag skulle låsa till en båt. Det var sagt onsdag morgon. Nu vill de ha det torsdag morgon. Så att, ja. Det blir inte en hel dag extra, men snudd på. Så nu ska jag låna dusch. Jag ringde en kompis. Han bara, men jag vet ett ställe du kan ha dusch på. Så nu är jag vid campingen här i Båtsfjord. Så skulle komma en kinona och öppna så jag kunde få låna duschen och greja lite så man känns lite fräsch i alla fall. Jag har inte duschat på någon dag nu så att det behövs. Men ja, Båtsfjord, vi får se vad som händer. Det är ju ingenting på tv ikväll. Sverige spelade igår. Vinst, gott. Så idag blir det väl bara att kolla någon film eller någonting så let's go. Omväxlat 3 pallar honningsvåg här i Skydy så nu ska åka tillbaka till släpen och lasta om så att morgondagen bara säger smack, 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 smack. Det är lite tajt schema. Jag blev fast i Båtsfjord, skulle leverera till en båt där, var där på onsdagen och de sa du är välkommen på torsdag. Ja. Okej, okay. Så nästan ett helt dygn stod jag där och väntade på att få lossa och
det man fått lära sig i den här branschen, att patience is a key. Och att ja, det är, ibland får man bara vänta och det är som det är liksom. Även fast det kan kännas lite tråkigt och eländigt, men så är det ibland. Så jag gör det bästa av det, och jag kände att Honningsvåg, det är en jävla avkrok. Det är tre pallar som alla kan köra ut, om vi ska säga så. Välter dem så är det ingen fara. Skulle de inte komma dit imorgon så är det ingen fara. Men det är värre när man kör lite dyra grejer och ömtåliga grejer. Då vill man helst köra det själv. Inte för att man själv är 100% skadefri, men då vet man att man har ju varit där. Är någon som är skadad, så det är mig. Här skriver jag under. Om man lämnar gods på en terminal eller något liknande, så är det lätt att det är ingen som vet någonting, och då står man ändå där och har gjort ett dåligt jobb liksom. Så att då är det bättre att, är det gods som man kan leva med och lämna ifrån sig med gott samvete, så känns det alltid lite bättre. Men ja, så när jag väg ska lasta över från släpen till bilen, så den är helt tom. Och så ska vi till Rypefjord och lägga oss. Ska vi lossa där imorgon klockan 8 till Polar Base. Och sen så är det Storslätt, Ålderdalen, Furuflaten. Och det är just Furuflaten som är lite tajt på tiden. Det är trots allt fredag imorgon. Det är, ni vet ju själva, men kom hem i tiden fredag, kom hem, steka lite köttfärs, hej med tacokryddan, hacka lite agurka och pang tjoff, så sitter man där och kollar Pukolotto eller vad fan nu som går på fredagarna och har det gott med sig, men så I can't blame them. Men jag pratade med kunden, han var jävligt schysst, så att det verkar som att det ska lösa sig ändå, fast än jag är lite sen. Eller sen och sen, men ja, på var fredag. Så ska det nu lösa sig. Jag vill inte stå i Furuflaten en hel helg. Inte så taggad blir jag. Men vi börjar med att dra med lite pallar. Lasta rätt, lasta i ordning. Så det är bara så här smack, smack, smack imorgon. Så let's go, häng med. Det blir kul, tänker jag. Hej! We'll be right back.
Jag har precis lastat om och lyssnar på det här. Så jävla coolt alltså, det är vattenfall här uppe från berget. My name. Kolla. Jävla nice, kolla. Det är fredag! Det är fredag. Ingen jävla dansbandsfredag. Och releaseradan har kommit. Det är mycket ny musik. Det är inte det bästa med fredagarna. Eller, inte det bästa med fredagarna. Men något som är jävligt kul med fredagarna. Så hatten upp till Spotify. Alltså det har blivit en grej det här med releaseradar. Och sån här yearly musik. Vad man har lyssnat på för skräp. Solen skiner. Jag håller oss att Rypefjord. Full jävla sprut, storslätt, pang, av med en halv pall, ner till Ålderdalen, av med en och en halv pall, pang, och sätt i föroflaten. Så jag känner att det här kommer gå som fucking tåget, tänker jag. Man vet aldrig, men det känns så i alla fall. Än så länge går det jävligt bra. Fartal, cruise control på 86 km i dagar, och så det bara strög nu. Men jag vill bara säga, det är fredag. Det är gott. Den här videon kommer bli en lång en, men... Really hard. You really think you can go all day long? Well, you always left me satisfied and smiling, so... That's what she said! Michael! Michael, please. Jag hoppas att ni tycker det är kul och skoj och nice. Den är lite speciell. Vi har filmat lite för ett tag sedan, rättare sagt. Och sen så bara, så släppte jag det lite och sen så bara... Jag blev sugen igen. Och så nu klippte jag ihop detta och så här. Och så därför är det lite speciellt, men det är... Ja, har ni kommit så här långt så känns det som att ni har tagit er igenom det med, så att säga. Nu ringer Fille här, säger jag. Så att jag får väl ringa upp den tusingetosen här nu. Han är ju ute på turné, han med. Oj, hallå, hallå. Alta vidaregående skola, vet du. En trucker in the building. Jag är på väg upp på Sennalandet, så det är med ett flammande pipe. Så jag tar fredagen i fickan här, eller i handen här, och så drar jag. Klara i furuflaten. Lastbilen är tom. Kolla det här. Jävla nice. Måsarna är galor. De är fan inte kloka.
Nu jävlar ska jag åka till Kybotten och koppla min trailer. Duscha och hålla 24 timmar tänkte jag. Och sen på imorgon sticker jag mot Luleå. Kör kanske 4 timmar kanske. Och så ska jag vara i Luleå på söndag. Möta upp Tommy, min kollega. Och så ska jag få lite gods av han. Så ska jag lossa det på vägen ner. Och så får vi se vad mer blir av. Men jag var och tankade i Betavare. Där jag egentligen inte får tanka. Men jag svängde in av tanken och det går, det inga problem. Kommer det en gubbe och tar fram ett jävla måttband. Och bara börjar mäta och grejer. Jag tänkte nu är det live. Så bara för att jag vek in här med 25 meter här på pumpen ju. Han bara, har du lång bil? Jag bara, jajamän, jag vet ju inte förvaring. Men det finns fan till rör, jag måste ha diesel ju. Nej, det är inga problem. Jag vill bara kolla liksom, det är många som kör in och tankar, de tar i tak och grejer. Jag bara, de är inte försiktiga allihopa ju. Men, så köter vi lite där och han bara, ja, du vet att när du tankar får du kaffe ju. Okej, tack så mycket. Så jag följde med in och rack lite kaffe och han fick en vändelbopenna och god helg, jag har det gott med dig. Och sen så drog jag igen och jag var låst hos en kund och han var så skittrevlig också, en äldre herre, och köta och peka och visa och... Jag gillar det där, kunder och folk som är trevliga, det är fan vad kul det är, alltså det är, man träffar med dumhuvuden emellanåt och man känner bara ugh. Men när man träffar såna här då, så är det crème de la crème, det är så jävla nice. Slippa bli skälld på och behandlad som hundarskit. Så men, nog dravlat, jag ska åka hålla 24 timmar. Och jag avrundar videon här. Den är lite speciell, det är lite gammalt, det är lite nytt. Men det är så jag rullar, det är inget det är det andra likt liksom. Ibland får man feeling, ibland tappar man feelingen och ibland så blir det bara som det blir liksom. Men man gör det bästa av det och jag tänker att det blir kanske skit kanske. Men det här, med den här utsikten, Furuflaten represent, tackar jag för mig. Ha det riktigt jävla gott, så kan jag filma nästa vecka igen när jag är på väg hem. Man vet aldrig. Surprise, surprise. Så tills vi ses. Ha det bäst. Ta hand om er och gör inga jävla dumheter. Olja knäna! Nu blir det stock and roll! Just det fan. Det är ändå stor håll 24 timmar. Och jag sa det innan. Så var vi i Göteborg. På examen. Men vi var även på en annan grej. För ett tag sedan så ringde. Eller ringde, jo. Ringde eller smsade Volvo. En kille på Volvo. Och frågade om jag ville vara med i ett litet projekt. Och jag bara, givetvis. Jag är sjukt på. Och då visade det sig att det var ett filminspelning i Göteborg och det är så att jag är med på det nya Volvo Experience Center. Det har ersatt det gamla Volvo museet. Dock inte lika mycket bilar, väldigt modernt, futuristiskt. Men jävligt maxat att få chansen att vara med i detta. Det är jag och två andra som är med i det här. Och har ni vägarna förbi Göteborg och kan kolla på det här, eller ni ska åka dit med en skola, eller ni på Liseberg och bara vill bränna en timme på bara gå in och kolla, så gör det. Jag tog med Elin och hennes mamma och pappa. Vi var väldigt skeptiska till att börja med. Men ju längre in vi kom här inne på Experience Center / museum, så blev det bara bättre och bättre och bättre. Och det känns jävligt kul att få vara med i det här. Jävligt kul att få vara med i någonting så här nytt och unikt som ändå är så stort liksom. Så tack som fan Volvo att jag får vara med. Det betyder som fan, det är kul att ha åstadkommit så mycket. Och att ni då har uppskattat allt jag hållit på med och pysslat med och grejat med tiden liksom. Det betyder jävligt mycket, det har gett sjukt jävla mycket för mig. Så att åk dit, kolla och peka, ta bilder och tagga mig på Facebook eller Instagram eller vad fan som helst. Jag är där och det borde ni med vara. Så att ingen mig utan er, så tack som fan, ha det bäst. Och nu skiter vi i detta. Hej.